Ja, jag heter Anna och jobbar som affärsutvecklare på TUX yrkeshögskola i Jönköping. Och idag tänkte jag att jag skulle berätta lite vad yrkeshögskola är för något och lite vad vi på TUX kan erbjuda. Men först kan jag berätta att jag kommer inte från Jönköping från början, men jag har jobbat inom utbildning i väldigt många år. Bland annat på högskola och folkhögskola och även på SFI. Så att det här är ett nytt jobb för mig på yrkeshögskola. Så jag är ganska så ny, men jag hoppas att jag ska kunna svara på era frågor om ni har några sådana. Vi kör igång. Jag hoppas att ni kan se mitt bildspel här. Vad är yrkeshögskola och vad skiljer den från en vanlig högskola? Jo, yrkeshögskolan måste ta fram utbildningar som matchar arbetsmarknadens behov. Så vi kan inte bara hitta på en utbildning som vi tycker låter bra, utan vi måste hela tiden ha kontakt med arbetsmarknaden och se var det finns brist, vilka yrkesroller som det finns ett stort behov av. Ett ganska tydligt exempel just nu är att vi har många elbilar, men väldigt få som kan laga elbilarna. Då är ju det en tydlig brist och en yrkesroll som det är ett stort behov av. Och då har vi tagit fram en utbildning som elfordonstekniker till exempel. Så vi måste hela tiden samverka med branscherna och arbetsmarknaden och arbetsgivare för att se vad det är för behov just nu. Och branschen, alltså arbetsgivarna, är alltid med när vi tar fram en utbildning. För det är ju de som vet vad den ska innehålla för att det ska passa ute på arbetslivet sen. Och de är också med under hela utbildningsperioden. De sitter med i vad vi kallar för ledningsgrupp, som träffas regelbundet, där man diskuterar utvecklingen i utbildningen, men också hur det går för de enskilda deltagarna. Och det som är kanske mest unikt för yrkeshögskola är att man kombinerar teori och praktik. Alla utbildningar har praktik. Och en yrkeshögskola leder ju allt som oftast till ett jobb, eftersom man har sån tät kontakt med arbetsmarknaden. Och vi ska titta på det lite senare, men det finns 15 olika områden. Man har delat in alla utbildningar i 15 olika områden. Och där finns flera utbildningar inom varje område. Och precis som jag sa innan så är ju YH-utbildningarna skräddarsydda utifrån det behovet som finns. Och det kan vara nationellt, men det kan också vara väldigt lokalt och regionalt. Att just här i Jönköping har vi ett behov just nu. Och då kan vi ansöka om att ta fram en utbildning inom just det området. Och praktiken som vi erbjuder kallas för LIA. Och till skillnad från annan typ av praktik så är ju detta en del av utbildningen. Och man ska också veta att när man har praktik genom yrkeshögskola så har man praktik på en arbetsplats som faktiskt är i behov av den yrkesrollen man håller på att utbilda sig till. Och här kan ni se de olika utbildningsområdena som finns. Och inom varje område så finns flera olika typer utav utbildningar.
Data IT till exempel. Där kan man vara IT-projektledare. Man kan bli systemtekniker. Säkerhetstekniker. Så det finns en mängd olika typer inom varje utbildningsområde. Nu låter det som att det är någon som inte har stängt av sin mikrofon. En fråga som vi ofta får, det är ju det här med behörighet. Vad krävs för att kunna studera på en yrkeshögskola? Jo, man måste ju ha grundläggande behörighet. Och inom yrkeshögskola så innebär det att man ska ha gymnasieexamen. Eller motsvarande. På en del utbildningar så måste man ha särskilda förkunskaper. Det betyder att man måste ha kanske andra ämnen än det som tillhör de grundläggande behörigheten för att man ska klara av utbildningen. Men det kan också vara arbetslivserfarenhet. Man ska ha en viss tid där man har jobbat inom området som man sen ska studera till. Sen har vi också någonting som kallas för reell kompetens. Och det betyder att man kan valideras för tillträde till utbildningen. Jag tänker vi ska titta lite på var och en av de här, vad som faktiskt krävs. Om vi börjar med grundläggande behörighet så ska man för att kunna söka till yrkeshögskolan ha svenska 1 eller SAS 1 och engelska 5 och matematik 1. Till skillnad från högskola där man måste ha SAS 3 och engelska 6. Så att det är lite skillnad. Det krävs lite mindre för att komma in på en yrkeshögskola än vad det gör på en yrkes eller på en högskola. Om vi tittar på särskild behörighet så kan det till exempel vara naturkunskap 2. Just naturkunskap 2 behöver man ha om man vill läsa en utbildning som vi har som kallas apotekstekniker. För vissa utbildningar så behöver man svenska 2. Och det är ju för att det krävs högre kunskaper i svenska för att klara av att arbeta inom det området sedan. Och jag nämnde ju elfordonstekniker tidigare. Och för att kunna läsa just den utbildningen så måste man ha läst fordonsteknik på gymnasienivå. Så det är den särskilda behörigheten. Och det är olika för varje utbildning. Så är man intresserad av en utbildning så måste man gå in och titta. Vad är det för behörighet som krävs? Och vad är den särskilda behörigheten? Och på en del utbildningar så krävs det ju även att man har arbetat en period innan man söker till utbildningen. Reell kompetens är jätteviktigt och särskilt om man har kanske arbetat tidigare eller om man har utbildning eller arbetslivserfarenhet från ett annat land. Och reell kompetens kan man söka både på yrkeshögskola och högskola. Och det är ju om man inte har det som vi säger är grundläggande behörighet, till exempel då gymnasieexamen. Om man inte har betyg eller intyg, då kan man ansöka om reell kompetens. Och reell kompetens betyder att det är den fakt-
praktiska kompetens som man har. Det som man verkligen kan. Och det kan ju vara att man har studerat eller att man har arbetat. Det spelar ingen roll, utan det man tar hänsyn till här, det är vad man faktiskt kan. Och reell kompetens kan också kallas för validering. Och man kan valideras för att få tillträde till yrkeshögskolan. Och då betyder det att man istället för att visa betyg får oftast kanske skriva ett brev som talar om varför man har den särskilda kompetensen. Om man saknar till exempel SAS 1, men man har faktiskt arbetat i Sverige i 15 år. Ja, då kanske det är så att den kompetensen man har förvärvat sig under den tid man arbetade motsvarar kunskaperna i svenska 1. Och då skulle man kunna förklara det skriftligt och skicka in. Och sen så gör skolan en bedömning om det är relevant. Om det faktiskt kan vara så. Och likadant om man till exempel det krävs arbetslivserfarenhet inom ett område, så kanske man har det inom ett annat område, men som skulle kunna räknas som en kompetens som behövs. Och det viktigaste när det gäller validering, det är ju att man faktiskt kan tillgodogöra sig utbildningen. Så det är ju ingen genväg, utan man måste fortfarande kunna det som man säger att man kan. Och att man har man gjort en bedömning att man för en viss utbildning ska ha viss behörighet. Till exempel SAS 1 eller SAS 2 eller naturkunskap, så är det för att annars har man svårt att klara utbildningen. Och det vill vi ju att när ni väl går utbildningen, att ni ska vara kvar hela tiden. Och inte hoppa av för att ni inte klarar er. Så det viktigaste är ju att man gör den bedömningen att det ni har med er, att det faktiskt räcker till för att klara hela utbildningen. Och sen också för att klara av det yrket man utbildar sig till. Och på TUC kan man, om man inte har något utav de här behörigheterna, göra ett test. För att testa. Man kanske har en gymnasieexamen, men man har inte engelska 6. Men man kanske har varit på en språkresa, eller man har varit så att man tror sig ha kunskap på samma nivå som engelska 6. Och då kan man anmäla sig och göra ett test för att testa av. Och om man klarar det testet, då får man behörighet i engelska 6. Så de testerna som man kan göra hos oss på TUC, det är matematik 1 och 2, svenska 1 och 2 och engelska 5 och 6. Och så har vi även programmering 1 för våra IT-utbildningar när det behövs. Innan har de här testerna varit att man får åka på till någon av våra utbildningsorter och göra testet. Men tack vare, kanske vi ska säga, att vi fick corona, så har vi varit tvungna att snabba på vår digitala utveckling, och numera kan man göra de här testerna digitalt, vilket är jättebra. Det här var ju lite allmänt om yrkeshögskola. Men jag jobbar ju på TUC yrkeshögskola, så nu tänkte jag berätta lite om vad just vi har. Och vi är en ganska så stor utbildningsanordnare. Vi har i år 49 utbildningar. Och vi har 4 huvudorter, kan man säga. Och det är Stockholm, Jönköping, Linköping och Tranås. Men vi finns även i Lidköping, Motala och Västervik. Men på de här 4 orterna, det är där vi har våra kontor.
Och det är där vi har de utbildningarna som man läser på plats. Men man kan ju också studera de nästan 50% av våra utbildningar på distans. Och då innebär det att man jobbar precis så här som vi gör nu i Teams eller i Zoom. Och man har undervisning digitalt. Men att man några gånger under utbildningens gång får komma till någon av våra fyra orter. För att träffa lärare till exempel. Och det är lite olika beroende på vilken utbildning. En del där det krävs har lite fler träffar. Och andra har färre träffar. Och just yrkeshögskola är väldigt speciellt. För vi följer ju utvecklingen i branscherna. Så de 49 utbildningarna som vi startar nu till hösten. Det är inte alls säkert att det ser likadant ut nästa år. Eftersom vi hela tiden måste uppdatera oss vad det finns för bristyrken och vad är behovet. Så ändras utbudet från år till år. Så därför är det svårt att säga vad vi kommer ha för utbildningar nästa år. Men när man söker till yrkeshögskola så ska man ha sökt utbildningarna innan den 4 maj. Så just nu så går det inte att söka alla våra 49 utbildningar. Men jag ska visa sen lite senare de utbildningarna som vi har sen ansökan till. Det vill säga utbildningar som vi inte har fyllt platserna där det fortfarande är möjligt att söka. Men bara för att visa lite av de 49 utbildningarna som vi har så... Och att ni ser variationen på utbildningar. Vissa yrkeshögskolor väljer ett område, till exempel teknik. Och så har de bara utbildningar inom teknik. Men vi på TUC, vi har allt möjligt. Till exempel behandlingspedagog, fastighetsförvaltare, lönespecialist, redovisningsekonom, digital marknadskommunikatör, elkonstruktör, företagssäljare, optikerassistent och specialistutbildad undersköterska. Det är bara några stycken utav alla våra utbildningar. Här ser ni sen de utbildningarna som man fortfarande kan ansöka till. Och det är lite olika. En del ser ni att de är på distans. Och en del där det inte står någonting. De är bundna, vilket innebär att då går man måndag till fredag varje dag i skolan. Och det är lite blandat. Vi har bland annat arbetsledare inom måltidsservice, elkonstruktör, fastighetsingenjör, företagssäljare, IT-projektledare, IT-säkerhetstekniker, logistiker, produktionstekniker. Sen har vi flera olika specialistutbildade undersköterskor. Vi har inköpare, stödpedagog, systemutvecklare, tullspecialist och VVS-ingenjör. Och alla de här utbildningarna finns, eller yrkesrollerna finns det ett stort behov av att anställa personer inom. Så att vi önskar ju att fler ska söka de här utbildningarna. Så de här har vi alltså lediga platser på. Och om man vill gå in och titta på de utbildningarna så har vi den adressen här. Jag vet inte om ni får den här PowerPointen sen eller om ni ska ta en bild
eller skriva ner lite snabbt. Sen har vi andra typer av utbildningar förutom de här utbildningarna som går, som är på 2-3 år. Och då har vi något som kallas för korta flexibla kurser. Och det här är någonting som är helt nytt inom yrkeshögskola. Och det har man tagit fram för att det behövs kompetensförsörjning för de som redan jobbar. Men de här kurserna går även att söka om man inte har jobb just nu. Men man måste ha arbetslivserfarenhet. Just nu har vi de här 7 utbildningarna som kommer att gå under hösten. Och de varierar, de kan vara 3 veckor eller 6 veckor eller 1 vecka. Det är lite olika. Vi har en som är 12 veckor. Så att det varierar längden. Och de är på distans. En del är på halvtid. Och en del är på heltid. Det är väldigt olika. Man kan gå in och läsa på varje utbildning. Och nu när vi fick corona så har man bestämt att vi ska ta fram ännu fler utav den här typen. Alltså korta flexibla kurser för de som har jobbat eller som jobbar. Så att det kommer komma fler möjligheter att söka korta flexibla kurser så småningom. Och här kan man gå in och titta på vilka korta flexibla, eller det var ju de som var på listan, men läsa lite mer vad det innebär och vad som krävs för att söka. Sen har vi också enstaka kurser. Och då brukar vi gå ut och erbjuda när det finns lediga platser på just en kurs i någon utav våra utbildningar. Och där är det ju olika. För varje utbildning har ju många kurser varje år. Och ibland är de fulla och då kan man inte få en plats. Men om det finns en ledig plats, då kan man gå in på vår hemsida och titta vilka som just nu eller i det närmsta kommer att, som man kan söka till. Och då kan det vara allt möjligt. Och här har jag bara listat några som är ganska så generella. Alltså kurser som man kan ha nytta av oavsett vilken yrkesroll man sedan kommer att jobba som. Till exempel att organisera och leda projekt. Den kursen kan man ju ha nytta av oavsett vad man kommer att jobba med lite längre fram. Och business English naturligtvis. Och den kan man gå in och hitta. Eller de kurserna kan man gå in och hitta här. Just för oss. Sen finns det ju fler utbildningsanordnare. Så det finns ju massor av kurser att söka om man är intresserad hos andra utbildningsanordnare också. Då så undrar jag om det är någon som har några frågor på detta. Hur man enklast i så fall, Mia? Är det i chatten i så fall de ska skriva om de vill fråga något? Ja, jag tänker så här att nu så är det lite frågestund och skriv i chatten frågor eller så öppnar ni upp eran mikrofon och ställer en fråga till Anna direkt. Det gör ni som ni känner, vilket som känns bekvämast för er. Så passa på och ställ frågor. Okej, här ska vi se. Här är ju redan massor. Är detta...
ska vi se. Ja, vi har fått in lite frågor i chatten faktiskt. Och jag har bett deltagarna att vi väntar just till efter. Det är lite frågor som till exempel inte Anna kan svara på. Och det gäller en fråga om korta vägen. Och det kan jag. Det har jag. Härligt. Jag har jobbat på korta vägen i Jönköping. Och korta vägen finns ju på flera olika, antingen på Folkuniversitetet eller på högskoleuniversitet. Och för att få gå korta vägen så ska man ju vara inskriven på Arbetsförmedlingen. Och då måste handläggaren hänvisa till korta vägen. Och korta vägen, där kan man inte börja när som helst, utan det finns ett visst datum när korta vägen börjar. Så då får man ta reda på vilket datum så att man kommer med i den omgången. Well, I hope you understood, even if it was in Swedish. I don't know. But it was about korta vägen. Ja, men härligt, Anna, att ha sådana resurser när man behöver dem och också i ert forum. Lina skriver, måste man då ha arbetserfarenhet i respektive kategori? Det beror på om man till exempel, om vi säger, om man är intresserad av att söka som behandlingspedagog, då måste man gå in och titta just, och då kan de kräva just för behandlingspedagog att man har jobbat inom någon form av verksamhet. Så att det är ju någonting specifikt för den specifika utbildningen. Så att det är ju inte i alla utbildningar som man behöver ha arbetslivserfarenhet. Absolut inte. Jag skulle säga att jag vågar inte säga något antal, men det är ju i ganska så få utbildningar som man måste ha arbetslivserfarenhet. Bra, jag hoppas Lina får svar på sin fråga där, annars får du gärna förtydliga, Lina. Och Stefan undrar, hur sker antagningen efter ansökan är gjord? Det är lite olika och det ser lite olika ut på olika yrkeshögskolor. Vi tittar ju på meritvärde, på vad man har för meritvärde med sig från gymnasiet om man har sökt in på betyg. Och en del utbildningar har även urvalsintervjuer. Så när man har gjort den första, man har tagit de som har högst meritvärde, då går man vidare och så får man göra en intervju. Och det är inte på alla som vi har intervjuer, men det blir fler och fler. Och det är ju för att vi så småningom ska kunna inte behöva använda meritvärdet. För det är ju ingenting som säger att de med högst meritvärde är bäst lämpad för utbildningen. Men systemet är ju gjort så. Men vi hoppas ju att till slut kanske kunna ha urvalsintervjuer för att se vem som är bäst lämpad. Men som det ser ut nu så har vi både och på vissa. Och vi har utefter betyg. Ja, tack så hemskt mycket. Och Lina hade en följdfråga också om det även gäller enstaka kurser. Det här med arbetslivserfarenhet i respektive kategori. Hur ser ni på det? Ja, det kan det göra. Det beror alldeles på. Men det kan vara så att man behöver arbetslivserfarenhet. Det beror på vilken typ av kurs det är. Vi har ju till exempel, låt säga nu att vi har ju medicinsk fotvård till exempel. Och om man då vill gå en kurs med praktiska moment, då kanske man faktiskt måste ha viss erfarenhet med sig. Nu var det bara ett exempel, men det kan vara så.
Det kommer en liten specifik fråga här från Stefan, och jag vet inte om vi ska ta det i det här öppna forumet, men har sökt redovisningsekonom i Jönköping, funderar dock på hur man bedöms enbart från ett 34 år gammalt gymnasiebetyg. Ingen möjlighet till CV eller personlig ansökan eller personligt brev till ansökan, skriver Stefan. Nej, och det är ju just det som, det är ju så det ser ut just nu, för att det är systemet som ser ut så. Men det, vi försöker ju att ändra på det. Tyvärr går det inte över en natt, jag skulle önska det. Men vi hoppas ju, just att det gäller just nu, så vet jag inte om jag kan göra någonting. Men för framtiden så håller vi på med diskussioner att vi kanske ska göra på ett annat sätt. Och precis som Stefan säger, att vad ger det egentligen, ett gymnasiebetyg? Det betyder inte att man inte är lämpad. Så jag tror att vi måste verkligen tänka om det. Men just nu är ju antagningen redan igång. Så det är svårt att göra någonting just nu. Då ska vi se här. Jag studerade mänskliga resurser tidigare, så snälla föreslår du en del av kursen relaterad till HR eller rekryterare? En fråga. Ja, svårt. Mänskliga resurser. Funderar jag på vad det kan översättas som. Men det man också måste tänka på i yrkeshögskola, det är ju att vi har ju inte samma, HR är ju högskola. De flesta, vi har ju väldigt få utbildningar som gör att man kan jobba inom HR direkt. Vi har något som kallas för inköpare, och det är ju inte riktigt samma sak, men det skulle kunna. Men ja, jag skulle nog säga att just HR kanske är mer högskola. Personalveta program och sådana typer. Men är man intresserad av att jobba med människor, men inte behöver vara på en HR-avdelning, så kan det säkert finnas något inom yrkeshögskola. Ja, hoppas att det svaret blev bra till admin där. Och Lina skriver vidare, tack för svaret angående det här med kompetens. En fråga till, om man har godkända gymnasiebetyg fast inte hittar själva pappret, fick betyget 1999. Hur får man tag i det då? Ja, det var innan den digitala perioden, antar jag. Och vad jag vet så är, det går väl någon gräns när man faktiskt inte kan få tag i sina betyg. Och då får man ju försöka söka in på reell kompetens. Och då får man ju istället beskriva vad, alltså man får försöka komma ihåg vilka typer utav kurser man gick på gymnasiet. Och så får man beskriva det. Men 99, ja, jag måste tänka här. Om man inte har, nej, det kan nog vara svårt kanske att få fatt i det. Jag är osäker om att man inte, om det finns digitalt någonstans sparat. Eller vad det året är, för annars så finns det ju i en bank, finns ju allas gymnasiebetyg nu. Men annars så får man söka in på reell kompetens och testa den vägen istället. Ja, jag vet inte om Lina har provat det, att söka genom skolan som du gick på, och det kan finnas så att vissa arkiv har gått faktiskt till Stadsarkivet faktiskt. Men jag vågar inte heller svara på rak arm hur just den skolan du gick på har hanterat de här sakerna. Men det är väl det som du säger, Anna. Man får riva lite i sina gamla vägar, och är det så att det är stopp så får man söka på sin reella kompetens. Ja, ja. Jag tror att det var det sista som har kommit in nu i chatten. Nej, det var det inte. Åh, för fasen, skriver Lina, vad gammal man kände sig nu. Men kollar via skolan. Ja, men jättebra.
Här skriver Mattias Wigren, bra, man kan få tag i betyg på Stadsarkivet från 95. Så jag visste att jag hade det lite i bakhuvudet. Fantastiskt, bra. Ja, det var bra, det var nytt för mig också, ska jag lägga på minnet. Ja, tack Mattias. Jag har en fråga här till Anna. Vilka utbildningar är de mest populära på TUG? Vi har, ja, på TUG i Jönköping så har vi en utbildning som heter apotekstekniker. Och en som heter optikerassistent. Och till dem, vi hade närmare 1000 sökande på de utbildningarna. Så det är väldigt, och då har faktiskt myndigheten har gått ut nu för att det är corona och för att det är flera som är arbetslösa, så har man gått ut och sagt att ni kan få fler platser till era kurser. Så just de två har vi ansökt om att få starta flera klasser, inte bara en klass. Just för att lite för att möta att det var sånt högt söktryck, men också för att det finns ett behov. Och sen så tror jag att vi har lönespecialist är också väldigt populär. Ekonom, redovisningsekonom brukar vara väldigt populär. Men nu börjar marknaden bli lite mättad. Det behövs fortfarande i vissa städer. Typ Västervik och den sidan av Sverige vet jag att de har ett stort behov. Men i storstäder ibland så kanske marknaden är lite mer mättad just när det gäller redovisningsekonom. Det är ju många som har med sig en ekonomutbildning från utlandet som läser våra ekonomutbildningar för att lättare få jobb. För det kan ju vara lite klurigt när man kommer till ett nytt land och inte har nätverket trots att man har en utbildning med sig. Så de är väl väldigt populära. Tandsköterska också. Ja, tack. Tack Anna. Passa på att ställa fråga här nu. Vi har Anna här hos oss. Ja, nej. Det verkar inte vara någonting i chatten i alla fall. Och, ni får ju säkert lite kontaktuppgifter här mot slutet. Så. Absolut, det går ju jättebra att kontakta mig. En sista fråga dök upp här. Ska man ha studiemedel? Ja, det ska man ju ha om man inte har något jobb vid sidan om. Men en del av våra utbildningar är ju på distans. Och en del går på 50%. Då kan man ju välja att man vill jobba vid sidan om istället för att ta studiemedel. Men går man en utbildning på 100%, då skulle jag ju absolut rekommendera, för det är mycket jobb. Då skulle jag ju rekommendera att man tar studiemedel. Men jag har precis undervisat i en tolkutbildning. Där är det ju fullt möjligt att ta uppdrag under tiden som man läser och på så sätt slippa ta studiemedel. Så att ja, det beror ju helt på. Aktivitetsstöd eller A-kassa säger jag här. Ja, för oss spelar det ju ingen roll. Men jag tror ju inte att Arbetsförmedlingen tillåter det. Men det kan vara om man läser på under 50%. Tror jag. Jag är inte 100 och det är nog väldigt individuellt att man måste i så fall få okej på det. Att man kan få. Men inte för en heltidsutbildning. Om de inte har ändrat det nu. För de har gjort en del förändringar i och med corona, vet jag. Men jag vågar inte svara på det. Det får man nog ta med sin, om man har en handläggare eller så. Är det ingen mer som har några frågor? Jo, där kommer en fråga. Sist
Det här kommer en fråga till. Hur lång tid läser man till exempel optiker till assistent? Behöver man specifik erfarenhet? Och är det stor efterfråga i Jönköping på det yrket? Ja, nu är jag lite osäker. Optikassistent är en helt ny utbildning hos oss. Så det är första gången som den startar nu till hösten. Och jag tror att den är 2 år. Och jag tror inte att man behöver någon erfarenhet alls för att söka till den. För där, vi kommer ju ha ett litet metodrum där man får lära sig att använda de, jag vet inte om det kallas verktyg, optikerverktyg. Så att man lär sig allting på utbildningen. Och eftersom vi har fått utbildningen i Jönköping så betyder det att vi har varit ute och frågat minst 25 potentiella arbetsgivare om de har behov av att anställa, och de ska ha svarat ja. Så att ja, det borde finnas efterfrågan. Sen om det är stor efterfrågan är svårt att säga, men vi har varit i kontakt med minst 25 företag som har sagt att ja, vi behöver anställa. Varsågod. Ja, men inga mer frågor. Då tänker jag att vi ska avsluta och tacka dig, Anna, så mycket för din jättefina presentation om TUC. Och det är ju faktiskt så att det är extra intressant just nu med just utbildning i de här coronatiderna som vi har. Vi har ju märkt det här också på Curunova, att när det stannar till lite och man inte riktigt på de där jobben som man tänker sig, då är utbildning alltid det här. Ja, verkligen. Vi märker ju det. Vi har 12 000 som har sökt våra utbildningar i år. Och det var kanske 5 000 förra året. Så att det, just nu är det ju väldigt, väldigt, väldigt många som söker sig för att utbilda sig. För att det är svårt att få jobb just nu. Ja. Ja, så ni som känner att nej, det är nog dags att förkovra sig och utbilda sig. Passa do it! Do it! Precis, passa på. Gå in och sök. Det fanns ju faktiskt flera sena ansökningar som TUC har just nu. Det finns det. Och jag tänker att vi kan även lägga i chatten de webbadresserna som du hade där, Anna, också. Så att ni kan gå in och läsa här efter också om ni vill. Gå in och kika. Så tack så hemskt mycket. Tack och lycka till alla. Ha det fint. Ta hand om er. Hej då. Hej då. Hej då.